Sims time igen. Nu ska vi se, då går vi in i mitt hus och ser vad som hänt. Eller vad som händer. Puffar pollen. Det man gör nu, det är man sitter och bäsar på. Ja, skitsamt. Nu är vi här igen. Det är mitt i natten till tisdag morgon år, och det är nu den här dagen som jag ska börja och jobba med. Alltså är det bara jag, men jag känner lite det här rummet, det är lite sånt porrfilmsrum, alltså det här. Vi kanske får byta tapeterna faktiskt. Det är lite äckligt. Smutsigt. Men, vi får se. Jag är ju faktiskt en karl, så vad fan. Där kommer det gas ur ett glas. Förstört är det också. Det var väldigt tråkigt. Bruce, te du? Wallacharm, Susa. Vi startade av med en sallad. Vi kör ultrafart nu. Det händer någonting. Nu ska jag börja jobba om en timme. Min första dag, mitt nya jobb. Jag behöver inte längre. Då kör jag mig på vad jag nu gjorde tidigare. Det vet jag inte riktigt. Förmodligen gjorde jag ingenting. Ta bort den också. Jag är faktiskt lite, det ska faktiskt vara lite ordning här när jag åker till jobbet. Jag vill inte ha en massa sånt här. Och där bytte jag om också. I köket var kläderna. Jag vet inte vad de fanns faktiskt. Men hallå. Då åkte jag till jobbet bara så där. Och så blev det tydligen det speed upp sig automatiskt när jag åkte. Det var något nytt i det här. Det har jag inte jobbat med tidigare i Sims i alla fall. Att det bara... För på de tidigare Sims så var det en sån här bil, alltså riktigt sånt där raggaråk som kom och hämtade en på morgonen. Var det inte så? Den som vet får gärna skriva det i så fall. Att det kom en bil och så gick simmen ut och så åkte man iväg då till jobbet. Och så är man där hela dagen. Kommer tillbaka med avlöning. Varje dag. Hallå. Det går undan alltså, men få en sim att göra något socialt i 24 timmar. Det är tydligen något quest man ska göra. Ja, prestation är det. Det är också något sånt där nytt. Det känner jag inte heller igen från Sims då. Däremot vet jag att det finns i Sims 3, men... Va fan. Jag är inte så... Åh, men titta! Underbart. Jag har ju fått lön och jag... är väldigt hungrig, väldigt smutsig. Vi tar en uppiggande dusch. Efter man har jobbat, det behöver man faktiskt. Då stiger hygienen som bara den. Laga lite mat nu då. Nu ska vi se vad vill man ha efter en dag med jobb. Chips med salsa. Det är faktiskt det jag själv lever på. Och när jag gör det, då gör han det också. Så är det ju bara. Det är helt klart. Aben. Ja, men skar jag mig? Jag trodde jag var skicklig med kniven, men det så var det inte. Så medan jag chillar i köket så tänker jag faktiskt gå ut och kolla läget här lite grann. Till exempel träna. Träna.
Sen ser jag väl tomt. Live chat support tekniker. Jag jobbar tisdag till lördag. Det var ju väldigt, väldigt konstigt schema. Jag hade faktiskt väldigt konstiga dagar. Jag har jobbat bra idag också. Det var ju skönt att veta det. Att jag har faktiskt gjort någonting på jobbet och inte bara liksom gått dit och hellre. Jag är faktiskt lite sjuk. Så hälsa inte mig. Dagarna blir extremt mycket kortare också när man... Okej. Okay. Jag gör armhävningar bredvid min... det blir smutsigt också. Det var lite fräckt faktiskt. Jag får städa där då. Inte sätta sig i soffan vid tvn eller med den där iPoden eller iPhonen eller vad fan det är, paddan. Så ja. Det är sånt där jag faktiskt borde göra idag på fredag också, men vad fan. Vi får se. Titta vad fint. Även om man städar på samma fläck så blir det faktiskt väldigt fint. Jag får aldrig någon post. Jag får aldrig post. Får jag kolla telefonen då? Babsen, nej! Surfa lite. Det är liksom det mina dagar består av. Surfa på nätet. Nu är det tydligen något matlagningsprogram och de gamla Rut gör någon jävla kalkon på tvn. Jag tycker det är... lite halvt bedrövligt faktiskt. Se om det finns någon ute man kan chilla med. Nu börjar det bli sent också så att det är faktiskt nog... ja, en ny nivå upp på matlagningsnivå. Härligt. Vi ska faktiskt ta och göra lite kvällsmat. Vad äter man på kvällen? Jag tycker faktiskt räknar med lite gröt. Eftersom jag tränar faktiskt också en del så kan det vara bra att äta lite gröt på kvällen. Tycker jag då. Så vi kör på det. Jag är obekväm med detta och det borde jag vara för jag gillar verkligen inte gröt. Men jag tvingar mig själv för det är faktiskt nyttigt så bra för magen så jag käkar det. Så. Så där. Nu är det väl dags att faktiskt gå i säng, ja, precis, va? Och där la jag mig. Jag ligger faktiskt på andra sidan idag. Jag tyckte det faktiskt passar bättre. Och där var det morgon igen. En natt på det här går sjukt fort. Nu är de en dusch. Ja, det är bra. Och jag känner mig okej. Jag har ju någon, jag har någon form av sjukdom tror jag. Ja, mina humörsvängningar är extrema. Okej, nu. Alltså om någon vet vad han sjunger här i duschen så får ni gärna säga det till mig för
Jag förstår inte riktigt det här språket. Jag gör faktiskt inte det. Vad är det för låt? Vad var det pappa? Boo! Sikafus, Klenavu, Paul Ray. Paul Ray. Klenavu. Sikafus, Klenavu, Epidrol. Tayape. Klenavu. Då gör vi en snabb frukost faktiskt. Rostat bröd med ägg, det låter faktiskt gott på riktigt också, så det kör vi på idag. Så, det tar vi. Sen går vi ut, försöker hitta någon och så knyter vi lite kontakter med innan jobbet börjar. Ska vi rosta dem? Ja, vi rostar dem i en stekpanna. Ja. Oj, nu. Martini Pashanizo. Teebs Chefinaz Nabi Rabaza. Huset liknar mest en väldigt, väldigt dålig barack mitt ute i öken. Där i ett område där alla jävla sköter sig själv och ingen bryr sig. Det är inte konstigt att min lilla sim inte mår så bra egentligen. Alltså han vill må bra, men han mår inte så bra. Han är ganska så... Oh, vad händer nu här? Nej, tappas allkaret. Det ser ut som att han ska bränna spisen och alltihopa också. Nu ska vi se om vi kan faktiskt gå ut här och få någon kontakt med någon. Aha! Ja, det var jobbet där. Då får vi ta det när vi kommer tillbaka från jobbet. Varför glittrar det om den tallriken? Jag vet inte vad de säger. Har jag matras nu eller vadå? Ganska god. Det där var ganska smakligt. Ja. Nej, jag är fortfarande på jobbet. Jag slutar vid 3, gör jag inte det? Man kunde se det här. Nej, jag slutar 6 ju. Ja. Men de här då, de har ju ingen jobb. De bara går här fram och tillbaka hela tiden liksom. Vad fan. Här är tydligen en tomt där du kan bygga ett eget hus. Jag ska prova på det någon gång. Inte just nu, men... någon gång ska jag faktiskt prova på det och bygga ett eget hus. Jag har aldrig gjort det. Jag har aldrig någonsin gjort det i Sims. Inte min grej alltså. Nu är jag hemma igen. Nu ska vi försöka. Nu har jag dragit in pengar här också. Så nu ska vi faktiskt försöka få det lite mer roligt. Alltså så att det finns en anledning till att bjuda hem någon. Genom att bjuda in dem på ett jävla party alltså. Och den här får också vara... Ja, det får ju vara sån här porrfilmstudiofärg. Typ sån. Eller?
den här var ju mycket coolare, men den är alldeles för stor. Då blir det liksom som att det här rummet är... Ja, det är mörkt som det. Den här är också egentligen väldigt mycket för stor. Jag har ju faktiskt, det är ganska litet här. Nej, jag tycker den här har, den håller den klassen jag vill ha. Samtidigt som jag kan få den här vidriga färgen då. I rummet här. Men ska den stå så eller ska den stå snett? Jag tycker den är lite cool faktiskt. Jag vill skärma av att jag faktiskt har ett vardagsrum här också. Alltså bredvid det här äckelrummet så vill jag ha en så. Nej, så får jag faktiskt min space där lite grann också då. Vi tar de rötnaste stolarna med den konstigaste jävla färgen. Så kanske. Alldeles bredvid dörren där. Så. Och till allt det här nu då. Så får jag jobba igen där senare. Alltså, men, någon form av ljud behöver jag. En ljudanläggning. Och vad är inte fetare än en jukebox faktiskt. Det är liksom det som är liksom festens höjdpunkt liksom. Så liksom den står där, man kommer in, bara kör liksom, bara tjenare. Så. Alternativ. Får jag lyssna på lite pop. Men alltså jag vill höra musiken. Så ja, där kommer den. Beploy Majelja. Swiss, Carnamoo. Tanadu. Bamejo. Yabanobuji. Ja, det här blir en riktigt härlig... Härligt rum nu i alla fall. Inget sånt här... Ja, mitt i dansen så bryter vi och så faktiskt så lagar vi lite mat på det. Och vad passar bättre än idag än en fisktaco? Det är ju det alla äter på onsdag 7. Det är ju underbart med fisktaco. Medan jordboxen pumpar så fixar vi detta. Och så står den i vägen, han vet inte var han ska gå. Vi får gå till... till soffan. Nej, vi måste duka bort innan. Annars så kan han inte göra sin lilla taco där. Så. Nu kan vi fortsätta med fisket. Så. Jag har ingen aning om vad riktigt fisktaco innebär. Men det ser ju faktiskt rätt så... aptitigt ut. Nu blir jag lekfull. Men jag har faktiskt inte tid att leka. Jag ska gå och stänga ner nu för kvällen här. Jag ska göra det jag behöver. Fort. Nej, men använd inte... Jaha, han styr den därifrån på något sätt. Är det så? Det finns någon jävla... Nej, men Tetris. Nej. Jag gillar inte Tetris. Och gillar inte jag det, så gillar inte du det heller. Så. Det är faktiskt dags att hoppa i säng. Undrar man kan ta semester från jobbet för att imorgon
så ska jag faktiskt försöka få till en liten sån här inflyttningsfest. För nu har jag allt jag behöver. Liksom, nu behöver jag bara gäster, så ska vi försöka få till någonting, styra upp någonting. Liksom gott med grannskapet här. Jag får ringa efter några. Eller så får jag sjukskriva mig. Så att jag kan ha det här. Vi får se vad som händer imorgon. Men jag kommer igång och jobba. Jag har fått det här rummet som jag vill ha. Det är lite gladare. Och imorgon ska jag försöka få till en tillställning. För jag behöver det sociala, vet jag. Umgänget. Men godnatt. Så ses vi på festen helt enkelt. Ha det gott. Hej.